Sådär, nu har vi gjort grunden i alla fall, men nu kommer vi till databasbiten på det hela. Jag tar mig till phpMyAdmin och loggar in. I phpMyAdmin så vill jag nu skapa mig en ny tabell och den här nya tabellen ska då innehålla alla, det vill säga typ en användare av mitt hemliga system som jag håller på och kodar ihop. Jag tar och skapar en ny tabell. Det här är ett bra ställe att stava rätt på. Hur många kolumner vill jag ha? Jo, nu ska vi tänka efter det här. I det här enklare fallet så vill jag spara undan information om username och password. Och en ID är aldrig fel att ha, så tre stycken kolumner vill jag ha. Så vi skapar oss en ny med tre stycken kolumner. Första kolumnen ska heta ID och sen har vi DB-username som vi kallar den där. Och vi har en DB-password som vi kallar den där. Vad det gäller ID så kan det vara en integer, mycket riktigt. Jag vill använda mig av auto-increment på den där. Username kan vara en... vad ska vi dra till med? Kan ta en varkar 50 tecken lång och password kan också vara en varkar, men den tar vi 60 tecken lång på. Vad ska vi ha för kollationering på den här? Va? Nu ska vi se om vi hittar en UTF-8 som ser trevlig ut. UTF-8 Swedish, den ser ut att kunna lagra det jag behöver. Vi trycker på spara-knappen. Sådär, vi har nu en ny tabell som heter Users. Den innehåller ungefär ingenting. Jag tycker det är dags att lägga till i alla fall en användare i den här. Username som jag vill använda mig av. Låt oss säga att jag skapar mig ett username Krille. Och om jag nu vill ha ett lösenord här. Låt säga lösenordet hemligt. Det är inte snyggt att ha lösenordet hemligt skrivet i klartext i en databas. Så det vi gör är att vi på något sätt ser till att fixa en hash för det där. Jag har gjort en sida som heter... Ja, vad den heter är inte så himla viktigt. Hashfunktioner finns överallt. Jag skriver in i alla fall texten hemligt i den här. Bra ställe att stava rätt nu. Jag trycker in texten hemligt. Trycker på Enter-knappen och får ut ordet hemligt hashat med massa olika tekniker. Här har vi då den kryptografiska motsvarigheten till ordet hemligt i SOA256-världen. Här har vi den kryptografiska motsvarigheten med SOA1 och MD5 och så vidare. Jag bestämde mig för att jag vill använda 256-bitars SOA, så jag kopierar den där texten, återvänder till databasen. Suddar bort den sura minen och klistrar in texten där och trycker på körknappen. Om vi nu tittar på vår databas så har vi i databasen en användare som heter Krille med ett lösenord som ser ut på det där sättet. Mer än så där vill jag faktiskt inte göra i databasen, så jag känner mig ganska så klar över det där. Jag tycker vi återvänder till vår kod, för nu är det dags att skriva lite till. Jag har nu hämtat in användarnamn, lösenord, krypterat lösenordet och jag tycker det är dags att göra kopplingen till databasen. Jag vill helst inte skriva alla databasgrejer i samma fil här. Det kan ju mycket väl vara så att jag kommer att behöva det här många gånger om, så därför brukar jag min vana trogen göra en fil som heter någonting och i den filen så tar jag och lägger den här initiala databasuppkopplingen. För att fixa i ordning det där så återvänder vi till CyberDuck, högerklickar och säger ny fil med, pastar vi in det där namnet, dbstaff.inc.php och vi trycker på den och väljer att editera den där filen. Sådär, vad ska då hända när vi kör våran dbstaff.inc? Jo,
Det ska ju vara POP. Vad ska då hända i den här POP? Jo, jag vill använda MySQLi Connect för att få en sån här länk till databasen. Så, MySQLi Connect vill vi använda i alla fall. Vilken dator är det vi ska prata med? Jo, det är den datorn som vi befinner oss på, det vill säga webbkursservern. Och jag är på webbkursservern så att säga. Jag matar in mitt användarnamn. Jag matar in mitt lösenord. Någonting sånt där. Och jag matar in vad är min databasnamn. Databasnamnet är alltid samma som användarnamnet. Om det där inte funkar så säger vi or die och ett felmeddelande. Kunde inte koppla upp mig på det där sättet. Så där ser databasuppkopplingen ut och när jag vill använda detta i den här så skriver jag bara require once och så hämtas den där filen in och jag slipper att skriva det här många gånger. Jättetrevligt verkligen. Så där, jag kan nu ta och sätta upp min SQL-fråga. SQL-frågan är ju den som jag ska ställa till databasen och det är den SQL-frågan som gör om vi, det är den som väljer ut om vi kan loggas in eller inte. Så om vi säger exempelvis select stjärna from och jag vill minnas att jag döpte den här till users where db username är lika med det där username som vi matade in. Fast det heter ju username helt enkelt bara. Det är username som vi har där uppe. Det där. Om databas-usernamet är det där. And db-password, det vill säga den andra som vi har. Om databas-lösenordet är, och då är det då encrypted pass som vi letar efter. Så där, det där ser ut att vara det hela tycker jag. Select stjärna from users where db username and db password verkar stämma. För att vara säker på att det där stämmer så tar vi och skriver ut det med hjälp av echo SQL. Jag brukar alltid ha för god vana att skriva ut SQL-frågorna före jag kör dem. Så vi skriver in krille och hemligt och trycker på logga in-knappen. Access denied, det är inte så konstigt, jag har inte fyllt i mitt lösenord ännu. Ja, den kan inte ens koppla upp sig, just det, vi hade ju en or die med där, vi hade ju inte bara en sån här. Så jag tar nog och matar in mitt riktiga lösenord där. Och så var det redan gjort och ni fick inte ens se vad jag hade för lösenord. Nu tycker jag vi kan ta och skicka ut det där. Vi trycker på reload och skickar iväg formulärdatan igen. Varpå den säger select stjärna from users where db username är lika med krille and db password är lika med den här långa harangen. Och det där tycker jag ser alldeles strålande ut. Tycker det ser så bra ut att jag skulle nästan gissa på att detta funkar. Nu har vi i alla fall gjort våran SQL-fråga där. Dags att ställa den här frågan till databasen. Så vi säger att result, det vill säga svaret på det här, för nu ska vi då ställa frågan. Link som min referens till databasen heter. Link query. Och det vi gör är att ställa frågan som vi har sparat som SQL och funkar inte det där. Avlider vi med felmeddelandet kunde inte ställa frågan exempelvis. Så där, om vi nu kommer hit så har det där faktiskt gått. Vad bör vi då ha fått för något svar? Jo, om det där fungerar, det vill säga om allting gick bra och vi har rätt lösenord, då kommer vi att få ett svar. Därför att det finns en rad som innehåller kombinationen username password som är på det där sättet så att säga. Skulle vi få noll svar å andra sidan, ja, då stämmer det inte så att säga. Här har vi, det låter nästan som om vi har någonting som vi skulle kunna kolla på där.
Om antalet rader är 0 eller 1 så beror det sig på om vi har skrivit rätt eller inte, så vi tar väl och säger det. Om antalet rader som vi fick som svar, om antalet rader i det där svaret är exakt lika med 1, i sådana fall är vi inloggade. Jippi! Vad gör vi då? Vi skapar oss en sessionsvariabel. Vi kallar väl den här sessionsvariabeln för inloggad exempelvis. Inte onloggad, inloggad. Många M är det inloggad? Inga alls, va? Tror jag inte. Om vi lyckas logga in så sätter vi att i användarnamnet spårar vi undan som en sessionsvariabel. Vi kan egentligen spara undan vad som helst. Vi kan säga att session inloggar är lika med turning torso också, om vi har lust med det. Huvudsaken är att vi sätter en sessionsvariabel och låter den innehålla någonting. När vi gjort det där, då tycker jag att vi kan ta och skickas vidare till sidan som vi kallar för admin.php. Admin.php ska vara den här sidan man kommer till om man är, ni vet, med i gamet, va? Inloggad så att säga. Header location colon säger man för övrigt för att komma dit. Men om vi nu inte får ett svar på vår MySQL numerals, då har vi ju helt enkelt skrivit in fel lösenord. Kan vi vara vänliga nog att skicka ut någon form av meddelande då också. Låt oss säga att vi drar till med en H2-tagg där det står fel login exempelvis. Vi kan väl få en liten länk där det står href är lika med testa igen till exempel. Och då ska den länken naturligtvis gå till samma fil som vi är i hela tiden, det vill säga index.php. Tycker vi tar och provar det där. Vi hoppar till webbläsaren. Skriver in någonting felaktigt och trycker på login-knappen. Varpå den säger fel login, testa igen. Och om vi skriver någonting rätt så kommer det att skapas oss en sessionsvariabel. Men det nöjet tar vi och sparar på lite till senare. Vi är nämligen helt klara med vår inloggningsfunktion. Och vi kan även koppla upp oss mot databasen. Den här admin-sidan, den tycker jag det är dags att fixa till härnäst.